För 4,5 miljarder år sedan kollapsar ett gigantiskt molekylärt moln i rymden. En solnebulosa släpps fri och resulterar i att en planet föds, jorden. I 2 miljarder år utvecklas vår planet och liv uppstår. En soppa av celler, bakterier, alger, svampar. En myriad av växter kommer till liv. Fisken regerar i haven och äter alger. De absorberar solljuset och lagrar det i sina kroppar. Dinosaurier, amfibier, reptiler, fåglar och däggdjur. Alla lever de och dör. Och varje år täcks de döda kropparna av lager på lager av sediment. Värme och ett enormt tryck förvandlar dem till en gulsvart vätska, olja. Människor kommer och med dem geologer. De studerar i åratal för att hitta oljan och börjar bygga oljeriggar på avlägsna platser. Gigantiska pumpar suger upp oljan som sedan skeppas över haven. Den raffineras och ännu en gång skeppas den iväg. Sedan binder en kemifabrik ihop föreningarna och förvandlar dem till plastpellets. Lagrade i stora containrar reser de runt världen. Sedan gjuts de till en vacker sked. Skeden faller och kyls ner för att stelna. Insvept i plast packas den i en låda. Lådan sätts på en pall. Pallen placeras i en container. Containern sätts på lastbil och lastbilen kör till en hamn där containern lastas på ett fartyg. Och skeppar skeden. Efter 6000 km är skeden framme. Där plockas den upp av en handlare som slänger den på en lastbil och kör den till en affär. Där den placeras på en hylla i rumstemperatur där den ligger i 2 månader tills du väljer just den och betalar för den med pengarna som du har jobbat hårt för. Och du kör hem skeden och där står du nu med skeden i din hand. Så säg mig nu, tycker du fortfarande att det är för mycket begärt att använda en metallsked som du måste diska?